Yo, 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 what's up, people? What's up? Theklickerman is in the house. Vad ska vi säga? Då ska vi fortsätta. Ska se. Oh, där började jag. 40 och 50. Jaha, nice. Så jag kan... 10 och 10 har jag där, ja. Och den har jag 10 och 20. 20 och 30. Oh, nice. Ja, nice. Jag kan få några av dem snart. Men. Ska se, den är uppgraderad. Ja, quest down. Okay, så. Nice, nice, nice. Kör på en gång nu. Level 9 på easy mode. Here we go. Och 5 köttbitar, det är klart. Here we go. Kill 70% av enemies, okej. Okay. Oj, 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 just det, just det. Den där var inte trevlig, den här. Holy! Tjur i himlens namn skulle det hända. Tjur! Så ska man inte göra, då vet ni det. Okej, vi kör om då. Det kostar 5 köttbitar extra. Men, here we go, level 9. 5 köttbitar. Dragon shooter. Nu jäkla. Det är långa fötter det var. De där sköna och söta, söta sjölejonen. Nu tar den då. Shit. Men för god sake, sluta. Tänk att dö igen. Men. That's how you play it. Ooh, den var cool alltså. Det var häftigt. Wow! Ah, efter dig, efter dig! Fan, jag tänkte dö där. Mm. Det var nära alltså. Oj, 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 yes! Level 9, easy, klar. That's the way you do it. Så kan det vara, så kan det vara. Tack för denna gången. And see you later, people. Bye bye.